Allanen spelar in mot Porter Chiquel och här kommer Umeå, där kommer också 1-0. Umeå tar ledningen med 1-0. Oj, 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 vad intressant för bottenstriden just nu. Nu kommer ju Malbacken behöva kliva fram om man inte vill åka ur. Jenny Jolman gör sitt 9:e mål för säsongen. Håller sig framme på det där inspelet. Vi ska ta och titta på händelsen igen. Det är ju Emmy Allanen som spelar in bollen. Svårt för Falk. Chiquelo är där. Men Jenny Jolman dyker upp på bortre stolpen och kan rädda nästa säsong. Och Malbacken som i detta nu alltså åker ur. Men då kommer kanske ett snabbt svar. Här kommer det jätteläge för Malbacken och då sitter 1-1. Ja, det kommer ett jättesnabbt svar. Och det är ju alldeles för passivt i försvaret. Vad är det som händer i matchen i Umeå? Vilket svar. Det hade gått 50 sekunder. Och sen har Malbacken utjämnat. Ja, det är ett alldeles för passivt Piteå-försvar. Hon fick vandra in helt ostört här på kanten och spela in bollen. Och sen är det ju Marouche. Nickas undan. Och i mål! Den går i mål. Ja, vi har 2-1 för Umeå. Och det är slarv från Jennifer Falk. Ja, det är på nytt ledning för Emma-laget. Och då blir det jobbigt för Malbacken. Vi tar och tittar på det här igen. Hörnan slås. Och vad är det som sker? Hon boxar bollen in i eget mål. Jennifer Falk tyvärr. Falk fick ingripa och tänk om det skulle sluta 2-1 här för Umeå. Ja, lider i så fall med Falk. Men här kan det komma ett läge för Malbacken och den sitter. Ja, det blir 2-2. De lyckas komma tillbaka igen. Har ni sett? Vilken andra halvlek vi har. 2-2. Perfekt framspelad är hon i det här läget. Passningen från Sofie Ahlberg. 2-2.